Tisdag den 1 oktober. Då träder den nya svenska datalagringslagen i kraft. Då kommer man återigen att börja lagra data om alla svenskars telekommunikationer. Och detta trots att EU-domstolen upprepade gånger har sagt att nej, man får inte urskilningslöst lagra data om alla medborgares telekommunikationer utan att det finns någon konkret misstanke om brott. Men det är alltså precis det Sverige kommer att börja göra nu igen. Och frågan är vad man kan göra för att stoppa det här? Den tyske piratpartistiska ledamoten av Europaparlamentet, Patrik Breyer, han har ställt en fråga till ministerrådets president. Och frågan är helt enkelt vad tänker kommissionen göra åt att så många medlemsländer, bland annat Sverige, struntar i EU-domstolens dom och fortsätter med sin datalagring? Och det, det kan möjligen sluta med att ministerrådet och eller EU-kommissionen tar bland andra Sverige i örat. Vi får väl se. Men det finns även saker som tele och nätoperatörerna kan göra. Till att börja med så borde de helt enkelt inte lämna ut data om det gäller bagatellartade brott. Vi vet ju sedan förra gången att det mesta som man begärde ut uppgifter om, det handlade om bagatellartade brott som fildelning. Och Skattemyndigheten var också en stor kund för att få ut uppgifter för att snoka i människors privatliv. Det här, det borde operatörerna säga nej till. Och de kan göra det genom att peka på till exempel förarbetena till det ursprungliga datalagringsdirektivet och till allt som har sagts och påståtts kring införandet av den ursprungliga datalagringen, där politiker och inte minst svenska politiker lovade att datalagringen bara skulle komma att användas för att utreda svåra brott, svåra, allvarliga brott. Man skulle kunna tänka sig att operatörerna säger att nej, vi lämnar inte ut uppgifter när det gäller misstanke om brott som kan ge mindre än två års fängelse. På så sätt så får man ju med all allvarlig brottslighet men man rensar bort alla de här småbrotten som, som datalagringen har använts för att utreda. Och det, det kommer naturligtvis <laughs> regeringen och de svenska myndigheterna inte att gilla. Men då får de väl gå till domstol då. Och gör de det, ja då är det tämligen säkert att alltihop kommer att hamna på EU-domstolens bord igen. Och EU-domstolen har ju redan sin uppfattning klar. Man får inte ha lagring av data om alla medborgares alla telekommunikationer om det inte finns en konkret misstanke om brott. Så enkelt är det. Och då kommer Sverige att få bakläxa en gång till. Så även om datalagringen nu återinförs så är kanske slaget fortfarande inte förlorat.